Oxfilé! Tjabo, hur känns det? Känns så jävla bra. Du ska käka... Berätta vad du ska göra nu. Vänta, jag ska ta ska duscha lite. Nej, det gör jag inte. Alltså kolla bara på, alltså kolla det geléet. De är så jävla flådiga att det är oxkött, men det är 4% oxkött. Tjabo ska alltså käka 2 burkar kattmat. 2 cans of katfood for 500 euros. Alltså 5000 spänn cirka. Jag tog det på engelska så att Anna också fattar sig när hon ser det här. Ballongen, du får inte missa det här ju. Okej. Okay. Är du lite nervös? Skit i det, du kan svälja hela korvar utan att spy. Varför skulle du spy av detta? Det är bara slänga ner. Jag tror bara mest det handlar om att det är faktiskt kött. Det är faktiskt mat. Fan vad gott! Jag är den enda som tror på dig. Jag också. Hur stora var de burkarna också på lagen? Som Olofensburk. Ja, nu köper världens största burkar själv. Alltid svenska. Vi sa bara 2 stycken burkar. Behöver inte vara världens största. Bara ät. Bara ät nu. Det är faktiskt bara kött. Nej, det är mat. Du är inte krossade ben på ögonen. Så start. Du vet att svullo. Vi har ju bråttom dessutom. Ballongen ska med flyget. Tugga. Med huvudet eller? Kom igen. Men så att du blir av med smaklökarna lite. Ja. Jag ska dricka upp den här innan. Vad gjorde han precis med lagen? Ja, han tog en tabasco shot. Lite fickplunt, där kommer upp där då. Så jävla nöd. Ska vi göra det till en cocktail så bara dricker du hela? En smoothie? Ja. Bör du göra det? Nej, skojar du. Värma skiter du mycket. Hur ser du ut tatueringen? Det här är det värsta jag har varit med om. Alltså. Jag gråter. Det är riktigt vidrigt. Jag vet inte fan inte ens om jag skulle klara det. Jag är skickad för 5000 euro. Shit vad dålig jag är. Okej, nu är det Jerry försök 2. Nu får han 1000 euro för en femtedels burk. Anna, I'm gonna try this for you. I'm gonna give you a better win. Käkreflexer är alldeles för... Utvecklare! Det är ändå 10 000, nästan 10 och 5 va? Det är sjukt. Fan också, jag kan ju få 10 000 rakt i fickan nu. Jag är så rädd nu också. Det är en hel del utanför. Alltså det är säkert. Man måste svälja direkt. Lägga dem på tungan och känna på systemet. Det ser ut som att äta bajs.
ställer upp branden där till. Det är snö. Det kanske nya grejer på Nova. Nej, det går inte. Gör upp. Jag måste ju, jag kan inte. Och där ger han upp.